Startbilen rullar. Det är nionde loppet, V33. Här startar inte nummer 8. Klart för start. De har nu 100 meter kvar till start. Där lämnar bilen fältet. 2 Dankersjön snabbast. Längre ut också 4 Check Me. Ännu längre ut 7 är Daxe. 4 Check Me tar hand om ledningen. 7 är Daxe parkerar på utsidan. Där bakom 2 Dankersjön. Där finns 3 Gina Carano. Ner invändigt där hittar vi 5 Capris Capi. 3 in där. 4 paret invändigt 1 Juppie Jolie. Har på utsidan 10 Sunny Glider. Där bakom finns också nummer 9 Curpy Magic. 13 Alva Maple. Längre ner finns också nummer 12 Vidar Caprese, samtidigt som Check Me öppnar halvvarvet på tiden 1.14,4. Längre ner också i ett andra spår 6 Go Go Finish. Där finns också 11 Melody Road. De har formerat sig. Där framme 4 Check Me. Har i ryggen 2 Dankersjön. 3 invändigt 5 Capris Cap. Finns 3 Gina Carano i andra paret utvändigt, följs av 10 Sunny Glider. Vi har 7 Daxe som första häst i andra, samtidigt som 4 Check Me nu kommer upp till passering 1000 meter. Samtidigt som det påbörjas ett avancemang i kön öppnar vi varvet på 18,0. Först ut och attackera är nummer 12 Vidar Caprese. Drar med sig 11 Melody Road. Angelägen också nummer 3 Gina Carano. Vi har där i rygg på ledaren 2 Dankersjön. 3 invändigt Capris Cap. Där finns också nu i 3 spår och galopperar i kön 9 Could It Be Magic. Fram där emellan hästar 1 Juppie Jolie. Vi har dem nu ut på den sista bort långsidan 4 Check Me leder. På dennes utsida 7 är Daxe. Rygg på ledaren Dankersjön. Drar tåget i 3. Det gör 7 Daxe. Vi har Gina Carano där ute i 3. spår som nu är framme till ledande 4 Check Me. Hänger på där utvändigt också 10 Sunny Glider. Har bakom sig 12 Vidar Caprese, längre ner 13 Alva Maple. Men det är långt fram till ledaren 4 Check Me. 3 Gina Carano är på utsidan. Sunny Glider provar i spåren. Långt ut också nu nummer 12 Vidar Caprese. Först fortfarande 4 Check Me. Långt ut kommer nummer 12 Vidar Caprese snabbt. 4 Check Me har fortfarande en längd till godo. Vidar Caprese närmar sig något här, men det blir 4 Vidar. Nummer 4 Check Me före 12 och 1. Platsoddsen är 1,23, 1,79 och 1,43. 1,23, 1,79, 1,43. Tvillingen ger 22,34, 22,34. Och 123 andelar blir det på V3, 384, 384 kronor per andel. Vi har inte klart med trioddset till det återkommer vi. Men vi ska få en defilering alldeles strax, närmare bestämt om ett antal minuter. Och de är 2,5 då till defileringen